Som sagt var, Björn Westerholm heter jag. Jag är vd på MyFC Holding. Skönt att vara tillbaka i Göteborg här på Aktiespararna. Trevligt. Jag tänkte berätta lite grann om vilka vi är, vad vi jobbar med och varför vi gör det vi gör. Ibland kanske inte det är jättetydligt om man ser oss som ett produktföretag eller ett teknikutvecklingsföretag. Men i grund och botten så är MyFC och MyFC Holding då ett innovationsföretag som jobbar med grön energi. Och vad vi gör, det är att vi utvecklar bränsleceller. Bolaget är från början en avknoppning från KTH i Stockholm, där grundarna till företaget hade spenderat ungefär 20 år i att få fram just den här speciella cellen som vi arbetar med idag då. Bolaget startades på grundval av ett patent då 2004. Bolaget startades 2005. Så vi har hållit på styvt i 10 år med att ta den här vetenskapliga lösningen helt enkelt och produktifiera den. Och vad det handlar om, det är att vi förser bränsleceller med vätgas och därför skapar vi elektrisk energi. Och det är själva motorn, själva bränslecellen. Till detta har vi ett bränsle. Och det här bränslet har vi också utvecklat helt själva. Och det består i praktiken av salt och vatten. Och ifrån det här bränslekortet så skapar vi vätgas då. Och kan då konvertera det till elektrisk energi. Och det tror jag att alla håller med om att det är absolut framtid. Men vi gör det här redan idag. Jag drar ett exempel för att bara sätta vätgasens betydelse i paritet med det som finns, det som vi tankar våra bilar med då. Vätgas innehåller ungefär 144 megajoule per kilo i energi. Det är alltså den energitäthet. När vi bränner vätgasen så blir det vatten som restprodukt. Diesel och bensin har ungefär 44 megajoule energiinnehåll per kilo. Och skapar per kilo då ungefär 3 kilo koldioxid som släpps ut i atmosfären. Och det här är naturligtvis ett jätteproblem. Om vi jämför bilar, om vi skulle ha en bil då som drivs av diesel eller bensin relaterat mot en bränslecellsbil. Vi kör 30 mil. En gammal motor som kommer från bilindustrin, från Volkswagen någonstans ifrån, så har vi en effektivitet i den här motorn på 30% säger vi. Då skapar vi ungefär 15 kilo bensin för att ta oss den här sträckan. Och vi skapar också 50 kilo koldioxid. Om vi gjorde det här i en bränslecellsbil istället, så skulle vi göra av med ungefär 1,5 kilo vätgas och dessutom 0 gram koldioxid. Det är det här som vi försöker bygga våra lösningar på. Och våran vision här, det är att när vi bygger våra bränsleceller, när kunderna använder våra bränsleceller och våran teknik, så ska vi ha en nollvision avseende koldioxid överhuvudtaget. Och som ett exempel på det här så har vi då ABB:s Yumi-robotar som bygger de här bränslekorten till oss i Stockholm. Och de matas med förnyelsebar energi då från Vattenfall. Och vi använder också batteriåtervinningen för att folk som använder våra kort då till den här lösningen kan gå tillbaka till batteriholkarna. Det finns ungefär 10 000 stycken i Sverige. Och stoppar in dem där och så kan vi återanvända den här plasten helt enkelt. Så en closed loop som vi kallar det för. Så, vi pratar om energi. Energi, vad ska vi ha den energin till? Jag pratar nu inte om att kyla bostäder eller värma bostäder. Jag talar inte om att driva tåg eller annat. Utan vi pratar om små bränsleceller där vi finns. Vi pratar om att det här gapet, the power gap som vi kallar det för, finns i mobiltelefoner. Det finns i bilar idag. När vi pratar om bilar så pratar vi om räckvidd. Hur långt går den här bilen på en tank? Vad finns det för energiekonomi och så vidare?
När det kommer till telefon, när det kommer till bärbara enheter, så pratar vi också ofta naturligtvis om att den här mobiliteten vill vi fortsätta ha. Vi ska ut och resa, batteriet börjar ta slut etc. Och då måste vi hitta en laddningsstation eller ett jakt någonstans. Allting vi gör idag vill vi koppla upp. Och vi lever i en appkultur där vi använder otroligt många applikationer i våra telefoner för att skapa det stöd vi vill ha ifrån vår mobil och smartphone. Och det här drivs på utav hårdvarutillverkarna, inte minst både mjukvara och hårdvarutillverkarna, där Moores lag existerar idag. Moores lag är ju grundaren till Intel som sa att vi tillverkar dubbelt så många processorer i ett chipset på 18 månader till samma pris. Det vill säga dubbla prestandan på 18 månader. Och så här har det fortsatt sedan 60-talet. Jag tror att det är lite värre än vad Moores lag egentligen beskriver nu. Jag kommer in på det. Men det här betyder då att om den här utvecklingen fortsätter som Intel prognostiserar, så har vi processorer som är 64 gånger kraftfullare på 10 år än idag. Och då vet jag att de här applikationsutvecklarna fortsätter att skapa applikationer som är bra och nyttiga för oss som vi kommer att använda. Och vilka är vi då? Jo, vi är 7,3 miljarder människor idag som har ett SIM-kort som sitter i någon form av mobiltelefon eller platta. Och de sista kvartalen, egentligen sedan 1 januari 2014 till dags dato, så har det sålts ungefär 4 miljarder smartphones. Och plus det så kommer ungefär 0,5 miljard plattor till detta. Så den här marknaden som vi adresserar är gigantisk och den fortsätter att öka. Här har vi öppnat locket på en Apple-maskin. Och längst bort, här borta, 2007 när den första produkten kom. Jag ska bara snabbt gå igenom det här. Då hade vi till exempel en kamera på 1,92 megapixel. Idag, för 2 veckor sedan, så lanserade Apple sin nya iPhone 7. Så kan man få 2 stycken 12 megapixels kameror på baksidan. Och en på framsidan då som är 7 megapixel. Som ett exempel. Processorn som sitter i den här nya 7an är 120 gånger mer kraftfull än den processorn som satt där för 9 år sedan när den kom ut. Alltså så har Moores lag överträffats. Batteriet är i princip lika stort. Då menar jag ungefär lika stort fysiskt och ungefär lika mycket energi. Så energitätheten har inte ökat. Men det är en enorm revolution. Vi går till den här appkulturen då. För 1 år sedan så hade Apple fått 100 miljarder nedladdningar av applikationer. Och nu för 2 veckor sedan så sa man att nu har vi passerat 140 miljarder nedladdningar. Och det här är applikationer som kommer ner i våra telefoner. Så en standardanvändare på Android har laddat ner ungefär 95 applikationer och man använder 35 stycken. Amerikanerna klickar på sina telefoner ungefär 8 miljarder gånger per dag. De som är mellan 25 till 34 år gamla använder sin telefon ungefär 50% mer än vad de som bara är 10 år äldre. Så här kommer det underifrån naturligtvis. Peak hour, när man använder sin telefon och sina applikationer, är klockan 16 på eftermiddagen för de som har batterier kvar. Och nu kommer någonting ännu mer hårresande egentligen, och det är den här mobila datatrafiken. Telia sa för 2 år sedan att vi kommer att öka vår nedladdning, alltså när vi tar ner antalet megabyte över nätet, med 20 000% på 5 år. Men det visar sig då att det som prognostiseras kommer hända, det är att video kommer att totalt revolutionera. Den blåa stapeln här visar hur vi som slutkonsumenter har laddat ner video mellan 2010 och 2015. Och prognosen i den gula stapeln då, de nästa 5 åren.
Och det är en enorm, enorm utveckling på det här förstås. Och då kan vi då konstatera att det som tidigare tog oerhört mycket batteri ur en telefon är just då datakommunikationen. Så det finns en linearitet mellan hur mycket trafik vi laddar ner och hur mycket batteri vi gör om med. Så det här är enorma, enorma siffror som vi kommer att få se framåt. Ända tills det kom något som heter Pokémon Go i somras. Pokémon Go är ett spel man ska vara ute och jaga japanska figurer. Jag tror att de flesta av er har hört talas om det här. Det visar sig då att Pokémon Go fullständigt dränerade batterierna. För i Pokémon Go så använder man både kameran och man använder GPSen. Och folk har rusat till butikerna för att köpa extra batterier för att det räcker inte till den energin som finns. När Apple levererade ut iPhone 7 för 2-3 veckor sedan så stod man och pratade om alla de funktioner som finns i den här nya maskinen. Och när man skulle visa ett spel, då hade man en person som stod på scenen där och hade 400 flygande apor i skärmen samtidigt. Alltså spelvärlden kräver all den här kraften som kommer att äta upp batteriet. Och här har vi det lite mer sammanställt då. Det problem som vi som MyFC Holding försöker hjälpa till att lösa, det är det problemet som vi definierar som power gap. Och det är gapet mellan de här kurvorna som går upp i hårdvaran, i applikationsanvändning, i nedladdning, det vill säga allting som drar mera batterier i relation till den här linjen. Det är litiumjonbatteriets utveckling i energitäthet eller energidensitet de sista åren. Det här gapet blir bara högre och högre. Och de batterier och den teknologi som finns tillhanda då som kommer in i telefonerna, det är samma teknologi som Sony lanserade 1994 som vi fortfarande använder. Och kapaciteten ökar kanske med 2-3% per år. Och det här gapet blir större och större. Och när jag stod här för ett år sedan så pratade vi om power gap och folk satt och skruvade på sig lite grann. Idag behöver vi inte prata så mycket om power gap för till exempel just Pokémon Go och den ökade datatrafiken, för fler och fler användare märker det här. Så, vad gör folk? Jo, man går och köper sig en powerbank. Här uppe har vi några ungdomar som har en uppladdningsbart batteri i bakfickan och så spelar man Pokémon Go. Och den här marknaden har totalt exploderat sedan i somras. Och där finns det en del siffror. Det ska stå webbhallen där och det här är då data vi fått ifrån officiell press. De har alltså fått en ökning på 813% i försäljningsvolym på de här. Och det är på toppen av det faktumet att till var fjärde smartphone som såldes 2015 så såldes det en powerbank. Det vill säga energin räcker inte till och vi som slutkonsumenter måste göra någonting. Så, nu går vi in på MyFC lite grann. Vad är det vi gör egentligen? Jo, vi blandar salt och vatten för att få elektricitet. Och då har vi två domäner. Först har vi våran bränslecell som då sägs ha världens högsta effekttäthet. Den är platt, den är smal och den är självreglerande då till exempel i temperatur. Och vi har vårt bränsle som innebär att vi i kemin kan leverera 429 wattimmar per kilo. Att jämföras med litiumjon då på 150-180, kanske ibland lite högre också, wattimmar per kilo. Så nästan 3 gånger högre energitäthet i våra bränsle än vad litiumjon har. Och det är det här vi ska använda för att till exempel täppa till det här gapet. Så, vad vi gör då, det är steget att vi har en produkt som heter Jack som vi har utvecklat under en period. Steg 2, det är att vi tar det här bränslet som ser ut i princip som ett kreditkort. Jag kan visa det. Det ser ut ungefär som ett lite större kreditkort, salt och vatten. Man sätter in det i en laddare. Det ska då integreras i olika typer av casing som är ganska populärt idag.
Och det sista steget för oss är att det här kortet går direkt in i en smartphone. Det är vårt långsiktiga mål, så att vi kan slippa sladdar och laddare och ta med oss ett kort i fickan, har i kavajen, har i bilen, vad man nu har någonstans. Och det börjar bli tufft med batterierna, så klickar man i det här så får man grön energi. Och det handlar om bränslet. Vi började med en bränslecell och har kommit underfund med under åren att det är bränslet som är vår absolut unika asset i det här bolaget. För att visa hur man kan göra då, så finns det en mängd olika varianter. Från början så har vi batteriet här, och det räcker ju uppenbarligen inte till idag bevisligen. Och vi kan hitta olika typer av hybrider då, där vi samarbetar med batterierna i en telefon. Antingen ett stort batteri eller ett litet batteri i relation till bränslecellen. Vi gjorde ett integrationsjobb med Nokia på deras första smartphone några år tillbaka i tiden. Och då böt vi ut hela batteriet och använde bara bränsleceller för att driva den här telefonen dubbelt så lång tid som då batteriet klarade av. Jag tror inte på någon av de här lösningarna. Jag tror att framtiden handlar om det här. Det är precis som med bilindustrin. Vi har batterier, och vi har då någonting som laddar upp de här batterierna under vi åker. Och det här kan vi göra idag utan att påverka batteristorlekarna i en smartphone. För att vi har så oerhört tunn bränslecell då. Så det är en kombination. 100% bränslecell och 100% batteri för att få mycket, mycket bättre lösning då. Och så här ser produkten ut, och så här stoppar man in den i en laddare. Nu ska jag visa en film från en testare. Jag heter Eva, jag är konsult. Bland annat så gör jag inredningar, och jag jobbar också som familjeterapeut. Och det betyder att jag tar mig hemifrån ganska tidigt. Jag har med mig mina tre mobila artiklar, min cykel, min mobiltelefon och min dator. Nästan varje dag så lider jag av att min mobiltelefon stannar av, att jag inte har batteri till den, och att jag inte heller sitter någonstans där jag kan ladda telefonen. Så en dag förra veckan fick jag låna en jack, och det löste mina problem med en gång, och förlorade inte dyrbar tid. Så här visar vi då ungefär hur enkelt det kan vara att faktiskt slippa gå tillbaka till elkontakten, eller att då inte ha energi. Va? Hur går vi till marknaden? Jo, vi jobbar med operatörer till att börja med när det gäller den här produkten. Operatören har ju oss slutkonsumenter i sitt grepp, för vi leasar eller lånar den här telefonen eller avbetalar telefonen, och dessutom ett abonnemang. Och i våran modell så handlar det om att operatören flyttar med den här hårdvaran tillsammans med telefonen för att vi ska kunna vara mobila. Operatören i sin tur tycker att det är bra, för att då kan vi som slutkonsumenter fortsätta att surfa och använda applikationer, och därför så finns möjligheten för operatören att sälja mera data till oss. Det är logik i den modellen. Och vi kan också då spegla detta genom att sälja till exempel de här korten på en mängd olika sätt till slutkonsumenter. Jag pratade lite grann om closed loop strategy, det vill säga när vi köper plast till ett sånt här kort, så kostar det sig index 100. Vi använder det, kunden går tillbaka till batteriholken eller lämnar tillbaka den till operatören, och så kommer den tillbaka till oss. Vi stansar ut de saker som inte ska finnas här, och vi kan sälja plasten igen för index 140. För att de företag som inte har en grön strategi och inte har en naturligt steg i att ha en grön strategi, de vill i alla fall köpa plast som är använd av konsumenter redan. Och därför är prisnivån på begagnad plast mycket högre än vad Virgin Plast är. För att kunna då anpassa sig till de nya konsumenternas krav, det vill säga att det ska vara återvinningsbart, och det ska vara hållbart, och det ska vara grönt. Sista bilden, vi har 30 sekunder kvar här, och sammanfattningsvis så är vi ett innovationsföretag som har utvecklat både motorn och bränslet. Vår första applikation är alltså en mobilladdare. Den ska så småningom ta sig in hela vägen in i telefonen, där bara själva bränslecellen sitter.
och vi klickar på ett litet kort för att kunna få kanske dubbelt så lång driftstid. Och vem vet vilka applikationer vi kan skapa i framtiden. Det finns ju väldigt, väldigt många applikationer i den portala världen. Vi har en väldigt stor marknad att adressera. Vi har mycket patent och vi har en väldigt fin teknologi i relation till alla de konkurrenter som finns både i USA, i Kina och ute i Europa idag. Ja, det var i princip det jag ville säga. Stort tack, Björn. Tackar. Slå dig ner. Anders Elgemyr heter jag, kommer från Jarl Securities. Vi samarbetar med Aktiespararna och gör alla analyser, uppdragsanalyser åt Aktiespararna. Det är ett jättekul företag ni håller på med. Jag kommer till lite kritiska frågor, men först tänkte jag börja med lite snälla frågor. Och sen får publiken gärna komma in också. Men en sak som är lite rolig, det är, du tar upp Moores lag som underliggande drivkraft. Jag är ju gammal telekomanalytiker. Man kan ju se som att han var fantastisk på att lägga prognoser, men det är också så att alla utvecklare, inklusive ni, tänker på Moores lag när ni lägger upp era roadmaps. Så det blir ju en självuppfyllande profetia, så att ni vet. Mm. Men vi kan också se det. Och det är det jag säger, att Moores lag är någonting som har varit banbrytande, otroligt intressant. Men när vi tittar i backspegeln idag efter Apples lansering nu för 2 veckor sedan utav iPhone 7, så kan vi konstatera att de har ju antagligen spöat Moores lag ganska rejält i processorkraft med sin den här nya A10 Fusion-processorn då, i relation till den som kom för 9 år sedan. Alltså 120 gånger kraftfullare. Den grafiska processorn är 240 gånger mer kraftfull på 9 år. Alltså det finns ju ingen industri i världen som har den typen av utveckling. Absolut inte. Och det är ju det som är intressant. Varför händer ingenting på batterisidan? Hur ser konkurrenssituationen ut? Vad är det som händer? Mm. Det var en fråga. Ja, den frågan. Bra. På batterisidan så, när vi pratar, har pratat med riskkapitalister till exempel på andra sidan Atlanten. Och så säger de, ja, vi har ju idag ett batteri, ett litiumjonbatteri, som har lika mycket energi som en handgranat. Mm. Och den har vi väldigt nära örat. Om det kommer in någon och säger att vi har hittat en kemi nu med zink och luft och med X och Y med zeta, och vi mixar ihop det här så kan vi lagra ytterligare dubbelt så många elektroner. Och då säger de så här, kom inte hit i våra lokaler. Och vi ser ju till exempel då det som hände med Samsung ett par veckor tillbaka i tiden. Jag vet inte om alla är medvetna om det, men Samsung lanserade då sin nya smartphone, Samsung Galaxy 7 Note. Den hann bara gå ut i 2,5 miljoner exemplar, men fick batteriproblem och den exploderade och började brinna helt enkelt. Så man fick då dra i dubbla handbromsar och kalla tillbaka alla telefoner. Och det här drabbade då market cap på Samsung på börsen. Så det kostade 187 miljarder svenska kronor bara i market cap-minskning så att säga. Och man beräknar ju att själva återkallelseprogrammet kostar mellan 5 och 10 miljarder svenska kronor. Och det här betyder ju då att du har fått dra tillbaka den här telefonen för att man har tänt gränsen till den grad sannolikt som har gjort att det börjar brinna. De har fjuttat på, fjuttat eld. Och då kan man ställa sig frågan om man inte har hittat en kemi eller hittat ett batteri som under alla dessa år, medan processorerna har ökat 120 gånger, 240 gånger på 9 år, men det har inte kommit ut ett endaste kommersiellt eller industrialiserbart eller kommersiellt bra alternativ till litiumjonbatteri. Och jag har ju hört det här varje kvartal. Mm. Det kommer aktieägare och jätteoroliga, för nu är någon som har hittat någonstans på något sätt. Och vi har sagt det att vi tror inte att det kommer inte att komma någonting på väldigt, väldigt många år som löser uppgiften. Och även om det kommer någonting som har dubbelt så mycket energi, så kommer ändå power gapet i mobilindustrin att springa ifrån det. Så vi tror helt enkelt på att vi måste lasta på en liten ryggsäck på en telefon. Ett litet bränslekort som ser ut som ett par tre kreditkort i tjocklek som innehåller vatten och salt som skapar vätgas och därför också konverterar över en bränslecell. Jag är så otroligt övertygad om att det är precis så det kommer att se ut. Men alltså, du har en väldigt övertygande presentation. Du går igenom statistiken och liksom tillväxten och du talar om behovet och allting finns där. Men varför finns det ingen försäljning? Ja, och det är för att
Vi har utvecklat, som jag sa, bolaget har, vi bygger då på 20 års forskning och så har vi i styvt 10 år utvecklat produkter. Den första produkten som vi släppte kommersiellt, det var ungefär för 4 år sedan och den hette Powertrack. Och den hade bestått av 2 delar. Det var den bland annat som Obama kom till Sverige för att titta på då i september 2013. För det var ju magiskt. Kan svenskarna sno elektronerna från vatten och stoppa in dem i andra applikationer? Det var verkligen på den nivån. Men den produkten, den såldes i 22 länder. Och den fungerade alldeles utmärkt. Men den produkten var en vertikaliserad, nischad produkt. Mm. Den gick då till outdoor-industrin, den gick till folk som vill vara ute i naturen och fortfarande då var aktiva på nätet och allt det här. Vi fattade ett strategiskt beslut. Och det beror på att vi köpte patent och IP i USA faktiskt 2010. Och sedan 2010 har vi skruvat och skruvat och skruvat på det här tills vi för 2 år sedan ungefär kom till den punkten så att vi kan kontrollera den här kemiska reaktionen. Och sedan har vi utvecklat. Och våra ursprungliga planer var att komma ut med produkten då i slutet av 2015, vilket vi gjorde. Men vi gick också ut till en del testgrupper, till slutkonsumenter. Vi gick ut till operatören 3, vi gick ut till andra och sa, testa den här, kom med feedbacken. Vi har fått feedback från en mängd olika ställen och så har vi sorterat upp det här. Och kan då konstatera att här behöver vi göra en hårdvaruförändring. Här behöver vi göra ett antal mjukvaruförändringar. Och det här det tar ganska lång tid för att våra fabriker, Nolato-fabrikerna i Kina till exempel, som justerar verktyg och sånt. Först ska vi analysera innehållet. Sen ska vi hitta en åtgärdsplan. Göra en change request. Det ska gå iväg till Kina. Det ska ställas i kö för verktygsändring. Det ska komma ut en produkt. Vi ska ta tillbaka den och testa den igen och se att den fungerar. Och det här arbetet fortgår. Och vi vill inte sätta ut en produkt i marknaden som inte är bra för slutkonsumenten. Att den inte fungerar riktigt bra eller att den inte gör jobbet så som den ska göra. Så det är skälet till det. Och jag måste bara fortsätta och svara på frågan. Om du tar ett bolag som Tesla. De höll på i 3,5 år innan X-modellen kom ut efter lanseringsdatum. Och vi har hållit på i några få veckor nu bara innan vi så att säga känner att vi kommer vara helt och hållet klara. Nu ska jag vara tyst. Nej, det skulle inte vara. men hur ser prognosen ut då? När kommer den ut på bred front? Ja, den kommer att komma ut. Sen vill inte jag sitta här idag utan, och säga det. Utan vi kommer att kommunicera via på sedvanligt sätt. Då, i och med att vi tror också att det kan vara... Något kursdrivande, visst tänker jag. Ja, precis. Så att den kommer att komma ut. Men exakt när den kommer, det vill jag inte spekulera tillsammans med er just nu. Före eller efter årsskiftet? Ja, det har väl inte spekulerat det. Okej. Ska vi ta någon fråga ifrån publiken? Ja, varsågod. Ja, precis. För att upprepa frågan, det står 900 milliampere på Jack. Så frågan är, hur många behöver du för att motsvara? Produkten Jack är ju har ett standardiserat interface. Och vi har en mängd olika kort i olika storlekar. Jag tror att just i den här broschyren, My som är med oss här idag, sa det att det står ju 900 här. Och den broschyren var ju då för ett speciellt evenemang vi gjorde. Vi kan alltså skala upp den här teknologin i och med att vi har samma interface i ett kort som då kanske levererar 3000 mAh eller 2000 mAh eller 1800 mAh. Och det är precis det så det kommer fungera. Så att vi ska nog inte hänga upp oss på exakt vad som specen säger den broschyren idag. Ledsen för att det... Tack. Jag har en fråga till här framme.
varför använder man batteri som kan explodera? Det är väl en bra fråga. Ja, ja, alltså det, batteribranschen är ju enormt stor. Och som jag nämnde tidigare så gjorde vi då ett arbete med Nokia. Med mobiltillverkaren Nokia. Och ersatte då ett batteri i E71 som den produkten hette. Som ett tekniskt utvecklingsarbete mellan parterna. Och i det läget så bör man ju hela tiden då byta bränsle. Och jag tror kanske inte själv på att, jag tror att batterier är jättebra, men man kan inte dra det så långt som en del har gjort nu. Och man kan inte trolla, det finns en fysisk gräns för hur mycket energi som finns i batterierna. Jag tror på samexistens mellan bränsleceller och batterier. Och det har vi ju sett i bilindustrin redan med Toyota som har kommit ut då, med Mirai till exempel, som är en bränslecellsdriven bil. Men har... Nej, de har inte gjort det. De har faktiskt ett ganska kraftigt batteri. I så fall har de, så finns det inget batteri i Mirai. Men när jag läste senast så hade man ett litet batteri och en liten bränslecell. Men kombinationen tror jag är helt korrekt framåt. Batterier och bränsleceller hör ihop. För det enda sättet vi kan få den riktiga kraften och den långsiktiga kraften. Och att göra det grönt helt enkelt. Och göra oss som konsumenter fria från väggen och vara fria från att hela tiden vara oroliga för att vi inte ska nå fram med bilen, att vi inte kan ringa hem och fråga mycket potatis för att vi ska köpa. Va? Det är bra, Björn. Stort tack. Tack. Lycka till nu. Tack.